Hello! Välkomna tillbaka till Need for Speed. Eller kör vi runt där i GTR som vanligt igen. Vårt monster. Alltså den här bilen är så perfekt. Jag älskar den verkligen. Det vi ska då är att vi ska kolla ifall Amy har något mer jobb för oss. Och sen så ska vi också kolla med Outlaw. Vi fick ju reda på det i förra avsnittet att Outlaw kör en Datsun. Det är typ det vi vet. Det är någon snubbe som smsar oss. Han har en creepy leende med typ såhär värsta galna muschen. Han skickar typ såhär sms åt oss. Bara typ såhär: jag blir jagad av polisen i 5 minuter, så orsakar 5000 i skada och typ så här, fly från polisen sen eller så här, kör igenom 2 roadblocks. Vi fick i alla fall möta honom förra gången. Han hade en vanlig Datsun, typ så här, rätt mörk, grå-röd Datsun. Det var typ allt. Vi vet typ ingenting mer. Alltså det är fett jobbigt, jag vill veta mer om det här snubben. Eller snubben, gänget, tjejerna, vad som än är liksom. Jag har ingen aning vad som väntar. Så jag vill gärna kolla in det. Och vi har ett uppdrag här borta vid motorvägen där vi ska köra en tåg med dem, Maximum Attack. Jag vill dock kolla vad Amy har, för det står Amy Bill, check your messages. Vi kollar vad hon har sagt. Bail on whatever you're doing. Alltså det låter som en bra början. Alltså det verkar väl component parts, race the finish line and a point. Alltså det är nog säkert kul. Men jag vet inte, vi kanske kör Outlaw Racet istället. Vad sägs om det? Vi hänger med någon annan gång. Vi hängde med hela förra avsnittet, så att vi kan köra lite med Outlaw. Men det var en riktigt nice Datsun som vi körde. Den var inte jättesnabb, men man kanske inte måste vara så här supersnabb att fly från polisen. Det handlade mer om små genvägar och schyssta hiding spots som man ska fly från poliserna. Råhastighet funkar säkert jättebra det med, men okej, okay, det är en tåg alltså, så vi ska få, jag vet inte, ska vi... Polisen skulle vara efter oss i alla fall. Det kommer jag ihåg. Gud, kolla vattenfallet. Får se ifall han fortfarande kör sin Datsun. Här har vi. Här då. Glassen Outlaw. Glassen joined your crew. Vad är det för? Ingen aning. Det kan vara crew tydligen. Men kolla här. Han kör fortfarande sin Datsun. Okej, så vi ska få poäng alltså. Så kör jag rätt i honom. Sorry kompis. Vi har 4000 poäng. Och vi har... Kom igen. 7000. 7200. Not bad. Så vi ska bara vinna av honom. Alltså det kommer bli jobbigt med polisen så att de kommer. Jag tänkte ifall det kommer vara lika mycket polis som förra gången jag körde. Då var det typ 7 polisbilar efter oss, helt seriöst. Det var det jobbigt för det som var så igen. Jag tänkte också att människor krockar in i polisen när det var en sån här kombo på gång. Vi tappar alla poängen. Vi har 20 checkpoints kvar alltså. Vi får se till att tjäna upp lite poäng. Men bara 5000 bakom oss. Och där kommer poliserna. Okej. Åh nej. This is bad. Det är lugnt. Vi kan klara ändå. Snälla poliserna, kom inte ikapp oss. Det ser ut som att de håller på att battla bak med Outlaw, så det är bra. Bra för oss i alla fall. Åh nej, vi har en till polis här framme. Gasa på! I min nitron. Okej, åh nej. Åh, vad hände där? Såg ni vad bilen studsade? Jag har ingen aning vad som hände, men det funkar. Fucker. Det är 45 000. Alltså, det är inte nöjd, för vi behöver mer. Vi måste... nej, en polis till. Det är poliser överallt! Kom igen, GTL! Kom igen, 3 stycken poliser bakom oss. Amen, snälla. Vi ska vara snälla poliserna, jag lovar, vi ska inte köra i 200 km/h genom såna här coola berg. Vi ska inte försöka återskapa scenerna från Tokyo Drift någon mer, jag lovar. För vi bara kan, nej, jag sumpade chansen, jag hade chans att få mycket poäng som helst där. Men. Okej, vi måste, oj, där var staket. Oj, cooldown, perfekt. Det är inte nog med fart för att komma in i den här driften på den här kurvan här. 76 000, vi ligger 6 poäng före, alltså det är ingenting. Vi måste få upp mer poäng. Det är inte många checkpoints var kvar heller. Hur mycket fick vi där? Nej, bilen! Det klarades, det gillades inte. 2 poliser! Hallå kompisar! Okej, kan vi komba ihop den här? Kan vi få en kombo på hela tunneln, vore helt perfekt alltså. 8000, krocka inte in i något bara nu. Nice, 12000 där. Okej, vi ligger 20000 poäng före. Jag tror vi kommer klara det. Ifall, på bilen. Var jag tvungen att stå där? Vi ligger fortfarande 20000 före alltså. Kurva som kommer här. Polisblockad, Jesus! Till polisblockad! Tack för att ni guidar vägen! De visar vägen, de bara kör hitåt. Man bara tackar. Det finns inte så mycket val liksom. Nej, jag tappar kurvan. Nej, jag tappar det totalt. Hur mycket ligger, vi ligger inte jätte... Jo, vi ligger ett bra till. Vi ligger visst bra till. Och så ytterligare 4000. Vi klarar. Lite orolig var jag. Den var... Jag kunde gjort det mycket bättre, jag kunde säkert få upp 170 000 eller något. Jag tappade några kurvor, jag körde in i några bilar. Men overall, det gick bra. Wreck that city, made God's city look like parks and recreation.
Just det, finns inte, inte typ såhär Godzilla ett annat nickname för GTA? Jag tror det är det. 50 000 rep. Kudash, vad gjorde vi? 10 000 Outlaw. Par tusen för speed och sen några tusen för crew, eller vet du, för style. Okej, Big Shot, I can see we got någonting. Vi måste bli av med poliserna. Vi kör in här till höger och så testar vi, ska testa stänga av motorn. Hitta något bra ställe vi kan... Ja, precis bakom oss, ja. Vi kör bort lite mer då. Hitta något ställe vi kan stänga av, bara gömma oss och stänga av motorn. Vi ska testa det, se ifall det funkar bra. Okej. Men precis bakom, så vi gör så här, vi kör en liten juke. Vi kör in så här, ja, jag kör poliserna, tackar. Min bil är snabbare på svängen än deras, så att vi får utnyttja det. Vi testar, vi kör in här, på parkeringen. Stäng av bilen. Sådär. Nej, jag såg oss! Jag trodde vi skulle kunna klara. Nej, kom igen, starta, starta. Vi måste uppgradera, vad heter det, tändstiftet. Alltså, ignitionen på den här bilen är inte den bästa. Jag uppgraderar testkraften och allting alldeles för mycket utan att tänka på ignition så mycket. Vi måste uppgradera den. Jag vill testa, vi gör massa på backen då. Oj. Här. Shh, säg ingenting hörni, var tysta. Nej, han såg oss, en sekund kvar. Kom igen, starta bilen, starta. Bort härifrån. Stick, stick, stick. Okej, vi gör det på gamla hederliga sättet. De gillar inte att vi försöker såhär smyga. Hade vi haft typ Volvon eller någonting, då hade det kanske varit lite lättare att smyga från dem. Vi sitter i en fullmoddad GTR med den största jäkla vingen som någonsin har skådats på vägen av Ventura Bay. Så att jag förstår varför vi inte lyckats lave den genom att smyga. Slow your vehicle. Jag såhär fortsätter gasa såhär 200 en counting liksom. Han bara vill att vi ska stanna. Det är nog lugn kompis. Ja, vi kör gamla heliga sättet att bli av med dem genom att, okej, vad i hela friden är här då? Och kan vi köra igenom den? Nej. Okej, jag kanske har underskattat poliserna. Det var de här roadblocksen vi såg innan. Jag tror de skulle försvinna efter vi har klarat racet. Alltså poliserna, de har blivit bättre. De är inte lika dåliga som de var förut. Är det för att vi har levlat vår outlaw-rank eller någonting? Eller är det för att, varför har de blivit så mycket bättre då? De har typ så Roblox, de har liksom vettiga polisbilar, så kolla, de håller i kapp. Har de gjort det jag bett om sen typ så avsnitt 4? Har de äntligen gjort poliserna bättre i spelet? Snälla säg att det är sant. Gud vad kul det vore. För poliserna är helt värdelösa, de har ju varit i alla fall upp till nu. Men nu har vi lite problem, kolla på kartan. Det är inte rätt så att vi, där tappar vi dem för sig, men... Alltså det var inte första sekunden vi tappade dem. Ha? Hej bilen, tack. De kanske har gjort poliserna bättre. Alltså det vore jättekul. Jag skulle älska det. Vi sätter oss här så ligger vi lågt ett tag. Nice, vi klarade det alltså. Gudars, det var lite svårt. Det var lite klurigt faktiskt. Tror jag har polisen där borta. Vad kul, jag tror de har gjort dem bättre. De kanske har släppt någon ny uppdatering eller någonting. Messages. High speed run with 5-0, they hate getting burned. You want it, show location on map. Nothing to see here hard. Okej. Alltså, jag funderar lite. Vore det inte kul att sticka till garaget och köpa en ny bil som vi kan använda för att fly från poliserna, eller? Nu vet de hur vår GTR ser ut, okej? Okay? De har sett den, de vet precis hur den ser ut. Det går inte att glömma bort den för att den är så snygg. Det är en ascool GTR, de kommer inte glömma bort den, med en stor spoiler. Så jag tänker att vi köper en annan bil och ligger lågt ett tag alltså. Då vet de, då kan vi få bort hiten från vår GTR lite. Det var så det funkade förut i alla fall, jag tvivlar på att det funkar så här i det här spelet också, men det var kul förut. Rollspela lite, låtsas som att det funkar så. Då kunde man i alla fall typ färga om sin bil för att få bort sin heat level och sånt. Det var riktigt nice, jag gillar det. Okej, vi köper en annan bil då. Vad ska vi köpa för något? Vi ska sälja den här BMW ska göra. Vi har inte kört den på ett tag, kommer inte göra det heller. Hej då BMW, det var kul när det var det kompis. Jag gillar den, det var en bra bil, jag tyckte om den. Ingen tok med den inte. Vi ska köpa någon bil som är bra från att fly från polisen i. Jag tänker typ muskelbil, alltså typ Mustang alltså. Alltså, RS7 i driftbil. Challenger skulle säkert vara bra fly från polisen i. Vad mer skulle vara bra? Coolt att Skyline. Evo skulle vara bra fly från polisen i. Cool BMW. Kör lite sen Need for Speed Most Wanted känsla. Alltså jag tror typ amerikansk, alltså en muskelbil som säkert är jättebra fly från polisen i. Eller så där Ford Focus, den ser så här normal, eller det kanske är det bästa man kan göra, som typ i filmen Drive. Att man så här gömmer sig, hide in plain sight. Man bara köper så här helt normalt så här vanlig typ så här Chevrolet, inte en Impala, men typ så här. Jag vet inte, den vanligaste Chevroleten som finns, färger den silver. Och bara så här
gör ingenting med utsidan, bara låter den vara stopp. Och men bara uppgraderar motorn. Så att den ser så normal ut som det bara går liksom. En Corvette skulle jag precis säga. Jag vet ju, Corvette. Så vi kolla? Jag kom precis att tänka på det. Corvette? Var inte det kul? En Corv 2? Finns det någon till Corvette? Finns det Stingray? Har de 2016 Stingray? Nej. Alltså vad sägs om en Corvette? En Corvette eller en Dodge Viper? Det tänker jag. Men det är i alla fall en riktigt cool idé att man så här köper en så här helt vanlig bil och sen så moddar man inte om den någonting utom insidan liksom. Så man bara så här bländar in i plain sight. Men typ så här tänker jag. Mustang, bra alternativ. Carrera, helt okej alternativ för att fri från poliserna. Men Camaro har vi haft redan. Och sen Corvette alltså. Jag tror på Corvetten, Dodge Viper. Eller vart har vi den? Eller en typ så här gammal Mustang. Eller ny Mustang. Jag vet inte, jag sa ju Corvette innan. Jag tror vi kör på Corvette. 77 000. Vi har 300 000 av vi när vi sålde BMW. Okej, vi kör på Corvette. Vi kör på Corvette. Okej, det blir kul. Corvette, jag gillar Corvetter. Jag har sagt Corvette ett par gånger nu. Så vi kan köra på Corv 2 tills vidare. Corv 2, du kommer med oss nu, ringer någon också. Spike. Alltså det här var snyggt med Loma nice. Den var cool. Lite så japansk text på den, Hunigen logga. Den var snygg, jag gillar den. Men jag gillar dock den gula färgen. Det är kul med gul färg faktiskt. Okej, vi ska kolla. Vi börjar med front bumper, no parts available. Jag hopp. Headlights, no parts available. Jag hatar att det inte finns no parts available. Någon kunde åtminstone gjort någonting. Canards finns i alla fall. Det är kul. Vi ska kolla lite delar först. Men jag tror vi kommer köra på bodykit ifall det finns. Front fenders. Den här var snygg, sätare. Front fender. Wing mirrors, no parts. Kan de inte lägga till lite delar? Kom igen, så svårt. Det finns inga delar available nu. Så att ifall det inte finns rear bumper finns i alla fall. En logga. Snälla Need for Speed. Det kunde ju pimpa låt. Det går inte att pimpa den här bilen. Det finns ju inget att ändra på den. Motorhuvudet. Ja, standard Z-rätt. Man kan göra till en Z-rätt. Det är alltid kul att få till den här schyssta looken. Men bodykits, ifall det inte finns bodykits, då kommer jag börja gråta, okej? Okay? Loma wide body, den var nice. Och det är det enda som finns. Alltså var det någon som glömde bort att lägga till modkits till den här bilen, eller vad hände? Alltså det är typ ingen skillnad. Lite skillnad, men vi kör på den då. Lite besviken är jag. Jag tycker om Corvette och det hade varit kul att modda om den lite mer. Men baken blev rätt nice. Kan vi ändra avgasrören bara så det är jättekul? Det kan vi inte. Eller kan vi? Exhaust, så måste vi ta bort våra visual customization. Hopp. Rear bumper, vi kan sätta på Z-rätta. Men det gör vi, det kan vara kul. Sätta på loggan, döper om den. Vad ska vi döpa den till? 5-0. Den här ska vi fri från polisen. Sådär. Hopp. Jaha. Alltså det känns som EA hatar mig då. De bara säger nej, du ska inte få modda om bilen som du vill. Nej, du ska inte få döpa om den till som du vill liksom. Spoiler, vad kan vi göra här? Not bad, jag gillar inte. Jag tycker. Alltså för vi ska köra på någon spoiler så får det bli Loma spoiler. Annars tycker jag inte. Alltså jag tycker Corvette inte ska ha spoiler. Jag tycker de är så snygga utan spoiler. Alltså jag vet inte, jag tycker jag är snygga utan spoiler faktiskt. Är jag konstig som tycker det? Nej, jag gillar inte spoiler. Vi tar bort spoiler. De här var för stora. Jag skulle gärna vilja ha en typ sån här, typ så här liten ducktail spoiler. Det hade varit snyggt. En lite större format hade jag tackat nej till. Men jag vet fortfarande inte vad de här soundsystem gör alltså. Kan vi ändra lamporna? Nej, kan vi inte. Vi kan inte ändra någonting. Fälgarna var jättesnygga som de är faktiskt. Side skirt, front wheels, front canard ska vi sätta på. Vi sätter på de här. Motorhuven, ska vi ändra om den? Bumper stand ska vi fixa. Ska vi dra ut däcken lite mer då? Vill vi det verkligen? Så här. Vänta. Vi drar dem ett snäpp så där. Nu är de lite biffigare. Och vi ska ändra, kan vi ändra camber och sånt klarar vi oss utan. Okej. Okay. Canards har vi. Vad sägs om hood? Finns det någon schysst sätare tuden finns i? Den här var nice. Den ser så här brottslig ut. Alltså skulle jag köra från polisen så har jag en sån här cool Loma hood på. Okej. Okay. Vi kör på det. Nice, alltså jag vet inte, det finns inte mycket mer att ändra på. Vi kan tona rutan lite. Ska vi fly från polisen, bra att de inte ser in i cockpiten. Så jag ska precis säga. Tona rätt mycket då. Alltså den är ju snygg. Det är ju en snygg bil, det går inte att säga något om det. Men jag är lite besviken på att det inte går att modda om det mer alltså. Den är snygg.
Alltså den är riktigt snygg faktiskt. Det går inte att säga något om det. Det är en cool Corvette. Jag älskar Corvetter. Men jag vet inte, lite mer customization hade jag inte tackat nej till. Det känns som jag glömde bort den lite liksom. Men det är sånt som händer. Vi ska sätta på, jag vet inte vad vi vill vara på. Forced induction. Vi ska sätta på en supercharger, en turbocharger. Vi sätter på, vart har vi dyra grejer här då? Vi sätter på, vad är det? Supercharger charger will be most noticeable at lower RPMs. Vi kör på turbocharger. Vi tar den dyraste bara för att varför inte. Slipper vi kolla siffror och sånt. Ignition kan vi sätta på också. Kan vara bra att ha för att vi ska stanna och stänga av bilen. ECU behöver vi också fixa på då. Sådär. Okej, och sen exhaust. Lite avgåsrör på det kanske. Här. Full race exhaust. Nice. Och sen nöjer vi oss så, tror jag. Nitro ska vi sätta på såklart. Väldigt viktigt. Vi kör time refill nitro. Fortfarande 200 000 kvar. Alltså helt galet. Grymt. Kolla vad cool den blev. Jag gillar. Den blev cool. Nu kör vi lite outlaw race alltså. Jag tror det är en bra bil för att fly från snuten i. Vad tror ni? Fly från snuten i en Corvette. En K2. Gymkhana mean style. Don't be slow. You've got a time limit. Oh yeah. Apex 0. Iron Man chest. Turn off någonting så han inte läser resten. Jag är taggad. Är Corvetten så cool som jag tror den är? Åh, det är den. Åh, jäklar vad fin den. Åh, kolla, det är en annan bil här. Åh, det är någon som en GTR. Hallå, jag har också en GTR i garaget, kompis. Vill du racea lite? Kom hit då. Kom hit och kaxa med Corvetten, eller? Nej, det gör inte. See you later, kompis. Ciao. Han har ingen chans. Han har ingen chans mot vårt Outlaw Corvette, alltså. Åh, det ska vi göra. Vi ska döpa om det till Outlaw. Det ska jag göra nästa gång i garaget, okej? Vi döper om den till Outlaw. Det är perfekt, alltså. Så att poliserna vet vad de har att handskas med. Oj, den här bilen var inte så lätt att köra. Jag är så van med GTR, alltså den är så lätt att köra, ni vet inte. Så jag är lite ovan med den här då. Men det funkar. Gud vad cool den var. Alltså den var riktigt snygg. Alltså riktigt, poliserna. Okej, vi kan betala den här gången. Sådär. Nej, det kommer inte. Du kommer aldrig kunna haffa oss, kompis. Okej, nothing to see here, hard. Let's do it, teleport. Jag är taggad. Outlaw, nu ska jag få se på vår nya bil. Det är bara en polis i hela landet som känner till den. Så det blir nice. För det fall vi ifall vi vet det. Lyckas slå racet lätt. Nothing to see hard. Alltså det är hard. Det är en ny bil. Jag är inte van vid den. Det kommer bli intressant, hörni. Det är en sprint race, så det är ingen tog eller någonting sånt, så det är bra. Åh, den är så snygg alltså. Den är riktigt snygg, Corvetten. Alltså riktigt riktigt snygg faktiskt. Vi skulle kunna kolla in det. Vi kollade på den svarta svarta detaljen. Den var inte helt tokig faktiskt. Men vi får kolla in den sen. Are you sure you're up to this? Och sen lät han inte läsa resten. Det stod de, ja, måste vi pausa för att läsa resten. Jo, alltså vi är up for this. Det kommer bli svårt, men vi ska göra vårt bästa, kompis. Okej, vi är många poliser på oss redan alltså. Den är lite svår att svänga i kurvorna. Har han fortfarande sin Datsun, kompisen? Outlaw kompisen. Det gjorde han. Nej, men den är lite svår att få in i driften, men när jag får in den i driften så ser ni, då är den väldigt lätt att hålla kvar där alltså. Oj, var du tvungen att komma där, ja. Åh, nej. Varför civilbilen? Ser du inte att det är värsta coola racer på gång, eller? Kom igen, 7-21 checkpoints. Det ligger en bra bil bakom nu, tack vare den här bilen vi körde in i. Jag hade ingen möjlighet att väja. Okej, rest in peace den bilen. Rest in peace, polisen. Han hade ingen chans. Han hade ingen chans alls. Han bara dog. Alltså han tog inte ens likt, han stentog. RIP. Han bara blev överflippad och allting. Men därför vi skaffade den här Corvetten. Den är dödlig. Den är riktigt dödlig. Vad grymt. Det var grymt, cool den. Okej, nu gäller det med chans att fly. Hur många checkpoints är det kvar? Jag hann inte läsa. Och han inte se. Men vi måste skynda oss alltså. Men gud, den här Corvetten är snygg. Jag gillar den väldigt mycket. 13-21, okej, så det är en bra bit. Ja, men åh, så kör in en vägg. Precis, är det en bra bit kvar att komma ikapp och sen så gör jag det svårare för oss. Polisen ligger hackig här alltså. Kom igen, gasa på Outlaw. Jag kommer, kolla vad vi kommer ikapp i kurvan. Kolla vad vi flyger förbi i kurvorna. Jag puttar honom lite. Jag är så ledsen, kompisen. Jag vet att det är på samma sida, men jag gör allt för att vinna. Inga schyssta taktiker här inte. Okej. Åh, vad fint, vad fint. Åh, kom igen. Håll den, nice. Alltså den här Corvetten, jag älskar. Ser ni också man kan se så här Corvette LCD-skärmen när man kollar in genom, eller genom bakrutan? Vad snyggt var när man ser så här loggen. 20, sista checkpointen nu, okej, let's do it. Bam.
Nice. Okej, det där var typ det bästa någonsin. Helt seriöst. Korvetten, jättebra för det här alltså. One man wrecking crew. Think you're still dragging a streetlight, dude. Ja, det var mycket destruction. Så sättet vi körde över den där polisen på alltså. Aldrig sett något som det förut. 14 000 i Outlaw. Det är helt sjukt. Vad mycket RP för bara Outlaw. Mycket rep från det. Smoked me and smoky. You close to vadå? Snälla till vi får veta den där. You close to meeting the rest of the boys. Okej, så då vi vet nu. Det är en snubbe, han har skägg, han har, eller inte skägg, han har mustasch. Han kör en Datsun. Och de är flera snubbar. Han sa you close to meeting the rest of the boys. Så att det finns flera av dem alltså, det är inte bara en. Det är intressant alltså, det får vi komma och tänka på. Så det är fler outlaws, det är inte bara en alltså. Spännande, alltså riktigt spännande. Ska bli kul att se vilka de är. Ska bli kul att träffa dem, se vad fan där bilar de andra snubbarna har. Vi har vår Corvette nu, vi har vår Nissan. Så vi kommer få växla lite mer dem mellan nu när vi kör så mycket polisjakt och sånt så att de inte känner igen oss. Daily challenge complete, 7500 någonting. Nice, varför inte liksom? Var det antagligen något med att fly från polisen. Fick den precis när vi kom ut ur polisens sikt så att... Alltså det här spelet, det är så kul verkligen. Ja, så kommer en polis här. Vi kan betala det. Här. 50 spänn. Varsågod. You drive safe. Ja, det ska jag. Du med kompis. The boys want to see your antisocial side. Stack a $5,000 fine, then escape. Den blir lite svår. 5000 i böter och sen fly alltså. Tänk vi blir haffade. Då blir det jobbigt. Speciellt när polisen har blivit mycket bättre än senast alltså. Det ska bli intressant. Hur så? Allt bra avsnittet. Glöm inte att like och comment. Så syns vi nästa avsnitt av Need for Speed.